Jaha, hej och välkomna till en ett avsnitt av Serverhäng. Med oss idag i dagens samtal så har vi Jyrgas som har gömt sig här i... Här är han! Hej! Hej! Så, och det är på Direwolf-servern igen. Har inte satt någon namn på den här servern? Nej, det var det jag tänkte fråga. Ja, precis. Så att, har ni några bra förslag på vad servern kan heta så hojta till. Jag arbetar med neråt i gruvan nu i alla fall. Ja. Se om det finns. Oh shit, ja, gick det sånt. Just det, fan, jag hade ju bränt glas. Vi kanske skulle ta glas in. Det kan ju vara nice att ha ett så här soltak så här som det alltid har, ska jag inte säga. Ja, mer så. Just det, ett litet trick. Det är att lägga in träverktyg i. Ja, i ugnen. Vad händer då? Ja, brinner upp. Alltså, man använder det som... Ja, som bränsle? Ja. Jaha. Så det såg jag någon gjorde liksom i någon så här video. Jag bara, fan vad läckert. För annars har man ju bara dem och fattar inte vad man ska göra dem liksom. Man bara, hopp, det här är min träspade som jag aldrig kommer att använda igen. Fick den fackla i huvud. När vi sätter sådär. Det hade jag faktiskt ingen aning om. Nej. Men nu man vet kunde... jag. Mm. Fick den fackla. Just ja. Vi skulle kolla oss in tak. Ja, men det brinner ju upp. På 2 sekunder verkligen. Ja, ah, jo, alltså det är ju... Får ju lägga in, liksom stå och mata vart efter. Sådär, då har vi första. Men fick du någonting med blazerodden där, eller? Nej, jag provade att peta in en sån i som bränsle, men det funkar inte. Nej. Oh shit, vad gjorde jag nu? Jag kom in på något fuel. Jaha, ja, man kan se vad det är man ska göra för någonting. Jag kommer, jaha. Okej. Okay. Nej, där går vi ut. Där vill jag inte vara någon mer. Jag kom in i någon sån här extra meny där jag såg allt som fanns. Ja. Fan, vilken utsikt det var här. Men... Okej. Okay. Ja, man kan ju se alla recept här, hur man gör olika saker. Ja. Jag tror att... där har vi. Så om du håller över en grej och sen trycker på, jag trodde det var R, men det kanske var U. Så kommer den direkt i. Ja, precis. Om du håller över ett föremål och sen trycker du på U. Alltså om du håller med musen, då får du upp olika saker du kan crafta med det och sånt där. Tror jag. Det är så här crafting-meny och sen... Just det. Sen kan du klicka på charcoal, eller alltså typ... Allting du ser där, då kan du se vart du får det ifrån. Så där. Och samtidigt så har du ju den här menyn du kan bläddra eller söka här nere i textrutan. Du kan söka på liksom så här, om du undrar hur man gör en solcell, då söker du på cell till exempel. Kollar du vad det finns för celler, men det kanske inte fanns sol. Oh, ska vi finna solarcell? Det finns ju sjukt mycket mer än vanliga Minecraft alltså. Ja, alltså det är typ det här moddet som jag tror det är Too Many Items det här eller någonting. Jag själv har aldrig installerat Too Many Items manuellt då, bara den. Men då ser man ju, vet du det, vad som ja, liksom hur man gör allting. Ja, och det är liksom, det behövs för att utan det så skulle jag inte ta fundera på om vi skulle göra fond grejer. Ja, man kan, det känns ju inte som man kan gissa sig till allt det där liksom. Nej, verkligen inte. Nu ska vi se här om vi tar och bränner på lite kött där. Lägger i kistan. Så. Nu är det redan dag. Alltså de här dygnen är ju... Det känns som så här 10 minuters dygn. Den här ja. Nej, men alltså jag tror att natten är kortare än dagen. Ja, jo, det... Vad fan är det? Tror jag. Magic Bane, a rust-proof and sore-celled
Artifact. Unfortunately not unbreakable. Nej. Såg ut som någon liten kniv eller dolk. Hittar du den eller kollar du i... Nej, jag kollar här. Jag hade sökt på cell och då var det med. Alltså det är ju otroligt mycket om man bläddrar igenom här. 52 sidor med... Ja, i och för sig så är det ju massa så här dubbletter. Man kan kapa upp olika saker och sånt. Så, men... vad är målet då liksom? Vad ska vi bygga för någonting? Alltså, har du sett fram emot att bygga någonting? Är det någonting du känner så? Ja, så det kan jag säga. Det är ju flera timmar, flera dagars arbete fram. Men typ bygga... Quarry kanske? Quarry och maskiner och sånt där. Där fick vi någonting... I stil stuk med en fondvägg där. Mm. Den här fönstret skulle kunna göra större. Flytta sådär. Och det där kan flytta dit. Och symmetri i kåken. Åh, jag minns första Feed the Beast avsnitt jag la upp och jag känner att jag gör lite samma misstag här nu också. Det är liksom så här, ja, första 3-4 avsnitt jag la upp, jag spelar ju typ som om det vore en vanilla Minecraft liksom, bara ut och mina massa saker och liksom byggde hus och grejer liksom så här. Folk bara, men vad fan, så typ gör de mer Feed the Beast liksom. Jag har aldrig spelat Feed the Beast innan, så jag är långt ifrån någon expert på området. Så att, men sen börjar jag laja lite grann. Så. Men man måste ju ha sakerna för att kunna laja, misstänker jag. Ja. Så då måste man väl gräva för att hitta dem. Och du, nu är det en grotta här. Yes. Är du där nere nu, eller? Jag är i grottan nu, yes. Jäklar, vad långt du grävt. Ja, här borta är du. Yes. Ja, akta. Där. Ser du den där borta? Ja, de där. Ja, de ja. Sticks. Ja, de sticks. Fan, du beskrev som att saken exploderar förut. Jag bara... Nej, jag trodde att det exploderade när du högg i blocket. Ja. Så jag tänkte, vad är det här för någonting? Det har jag aldrig sett. Bråkar jag med det, eller? Bråkar du med min kompis? Ja. Den är det också ett roligt block. Ja, men vänta då. Alltså, jag tänkte göra en trappa här så att vi kan ta oss ner utan att... Där kommer vi inte sådär. Ja. Jaha, jag flyttar på. Nu står det där igen. Jag ska inte vara i vägen, jag lovar. Men... Jag måste stå här. Ja, bra. Hur långt ska jag stå? Ska jag stå här? Jag funderar på... Ja, du, om du kan... Det är lite mörkt där i hörnet, men om du får en fackla kan du stå där borta. Jag har en fackla. Så. Nej då. Men jag tänkte att jag gör en arbetsbänk för att jag råkade ha sönder min hacka. Eller den tog slut liksom. Så jag gör två hackor nu. Så har jag lite extra. Jag hittar lava. Och där hittar jag också ett roligt block. Jaha. Ja, för jag hörde att det bubblar i väggen. Var är den här då? Grabbar, jag hittar lava här då. Nice. Antingen är det en mussy cobblestone eller så är det någonting annat. En mussy. Inte mossy, utan mussy. Ja, men det här är Minecraft. Här är allting mussigt. Det känns som att... Ja, jag ber att jag kommer slå sönder den. Den här åren har jag aldrig sett förut. Vad var det där då? Jag vet inte om jag fick... Kvartskrist. Nej, jag fick ingenting. Nej, jag kanske måste ha en speciell yxa för att ta den. Ja, här hittar vi lite brons och grejer då. Va? Jag tror det. Jag vet inte brons. Koppar.
När min yxa gick sönder så vart den nya nedflyttad direkt. Ja, det är ju så det fungerar i... Det är något mod som gör så att det blir så. Och det är någonting som jag önskar fanns i riktiga Minecraft. Ja. Det är ju hur jävla smidigt som helst. För då slipper man liksom så här bunkra upp med så här 500 svärd liksom i toolbaren. Om man är ute och ska fightas. Fight aluminium. För jag vet ju att vissa år så är typ värdelösa eller som jag alltid haft användning för, så att jag tänker inte samla på mig så. Men Balpskott, varför har du inte byggt en trappa här? Då måste man ju hoppa hela tiden. nu ska vi se. Ja, aluminium ska jag nog... Men vad fan är det här? Har jag ett shard och minium? Jo, det är de som ger illa en, tror jag. Nej, det är de där blåa. Shard och minium. Det såg ju som en jävla hjärta. Liksom. Ja, det är... Alltså, inte ett gulligt så här Valentine's hjärta, utan det här var ju liksom en blodpump. Blodpump? Och i min blodpump, det smaskar du... Jag pusker, ja. Pungen är där på dagis. Ja, det gör jag faktiskt. Jag kan gissa. I Medelhavet, sardines himla. Ja. Där ser jag att tittarantalet gick ner. Men barnen tycker jag sjunger fint i alla fall. Ja. Eller ja, det är vad jag tror. Slätt veta. Är det liksom stora idolen på dagis? Nej. Nej. Eller jag. Eller du var på med stora idolen. Ja, men jag tänker det här. Vet du om att alltså, unga att du har en YouTube-kanal och sådär? Nej. Nej, alltså. Eller vad är det för åldersgrupp? De äldsta har ju 5 bast. Ja. Nej, de är inte så. Fast de spelar ju Minecraft som tokar det. Ja. Det är jättekul för att springa runt när vi är ute och bara, men akta dig för creepen, här är creepen, jag är creeper. Och liksom såhär, nej jag vill inte vara creepy, jag vill vara zombie. Okej. Okay. Ja, men jag är enderman. Det är lite kul faktiskt. Jag bara, ja men jag har en egen server där jättemånga spelar på. De bara, har? Ja, jag spelar på din server. Jag bara, ja, som du läser reglerna. Om jag kan läsa. Alltså. Nej, för det vet jag ju själv när man har varit i skolor och sådär liksom. Eller ja, som vi pratade om i din deep talk där. Liksom att det är... Fan, folk vet ju vem man är i stan liksom. Då tänker jag fan, alltså typ dagisbarn och dem. Liksom. Borde man... Alltså... Grejen är att det här året så har vi käkat på skolan som ligger bredvid. Ja. Och första gången när vi gick dit och käkade så kom ju typ, ja det var ju typ femmorna ut samtidigt som vi gick in typ. Ja. Och de bara, jag prenumererar på din kanal. Ja. Det är ju lite småpinsamt. Ja. Alltså du hade ju sådana som gick... Liksom och sa till dig, du vet, när du kommer dit. Ja. Men du får ju ändå liksom en liten distans. Alltså jag har ju de som sa det går ju liksom i skolan som är bredvid min förskola. Liksom. Ja, jo, precis. Så man liksom bara, okej. Men nu har jag samlat på mig massa år så här. Och för det var ännu mer cool. Jo, nej, alltså det är, men det blir ju liksom... Fan, varje gång man drar till någon skola alltså. Ja. Och typ en av de här förmån som i alla fall vi har i vår kommun, det är att kommunanställda, de får käka på skolor och sånt liksom. Nej, det får vi också. Eller jag. Ja. Pedagogiskt måltid som det heter. Ja, i och för sig. Ja, men då, sådana slipper man pröjsa för. Mm.
För att där vi gör, alltså det, vi får ju skriva upp oss på en lista så dras det på lönen då. Så, alltså man bara, alltså för jag jobbar ju inte inom skolan så liksom. Nej, precis. Med eleverna, utan det, jag fixar datorer och sånt. Så att vi skriver upp oss på lista så dras det på lönen. Men det är inte så mycket, va? Eller vad får ni betala för, vet ja, du det? Jag tror det är typ en 45 spänn eller något sånt. Shit, då är det nästan värre att gå på McDonalds alltså. Ja, men alltså typ, fan det är ju buffé får man ju se det som. Ja, det är liksom, man får ju äta tills man storknar. Och det är inte som på min tid, när man var liten och... Nej, visst har det blivit bättre skolmat eller? Ja, det är ju helt annan klass liksom. Så man bara kollar på menyn, alltså bara namnen på maträtten liksom. Det är ju saker man kan äta. Det är inte som pulsa och grejer som man annan fick i skolan liksom. Ja, jag kommer ihåg de där, vad heter det? Alltså jag tycker om vad heter det? Lever, nej, blodpudding. Alltså jag tycker om blodpudding, men ja. Skolblodpudding är det värsta man kunde äta på den tiden. Ja. Alltså den var ju typ, antingen var den stenhård eller så var den blodig typ. Men vad fan var det? Lapskojs liksom. Det är någonting som jag aldrig har sett på en meny längre liksom. Nej. Och det är jag glad för liksom. Men samtidigt så tycker man att, eller alltså, man, ja, det är ju mer på grund av avundsjuka för att de får liksom, ja... Typ var några gånger jag var i skolan, fan jag håller på att strypa ungjävlarna liksom. Från möte upp mig på skolgården och bara, åh varmskott liksom. Vad gör du här? Ja, jag ska käka liksom. Så jag bara, liksom. Jag bara, typ, vad ska du äta då? Jag bara, ja men det var ju thai-gryta idag liksom. Så jag bara, okej. Var den god då? För de hade precis käkat liksom. Bara, nej. Mamma, nej. Så bara går man in och käkar liksom. Då är det fan godaste käk. Alltså det smakar som det kommer från Thailanden på stan liksom. Det står en riktig thailändska och kokar igår liksom, så här. Man bara, fan var ju svingott liksom. Så sitter man bara, nej. Mamma, men nej, men då kunde du väl ha tagit lapskojsen jag fick i skolan då liksom. Alltså, vad är lapskojs egentligen? Det är väl någon sån här potatismos med någon fläsk i liksom. Eller vad är det för då? Alltså vad är det för kött? Ja. Hur tillagar man det? Det är ett så här recept som egentligen borde dö ut. Så att vore det synd om du kunde och förmedla det vidare liksom. Men ändå. Nej, men ja men det är väl typ nå gris antar jag. Ja. Ja. Jag vet inte, typ kokar man där köttet liksom tillsammans med potatisen eller jag vet inte fan. Så det är... Det är liksom så här köttfärssås med lite, eller vad säger, potatismos med köttslam så det är liksom. Ja. Lapskojs liksom. Jag fattar inte hur det har liksom med rödbetor det är smarrigt. Aj fy fan, alltså, det smakar. Det smakar lika gott som det låter. Lapskojs. Ja just det, det är här man, ja just det. Fan man ska ju inte macerate. Alltså vi måste ju börja göra maskin. Det är natt ute. Men du måste väl ha saker. Ja, vi har års och grejer. Och ström måste vi ha. Jag vet inte fan. Alltså, det här är ju... alltså jag tror att jag har grävt det här monumentet. Alltså, för att jag ser massa sandstone. Och sen så är det... monument, det är ju hur långt bort som helst. Ja, men då måste det här vara någonting annat. För det här ser ut som ett monument. Jag kommer ner. Alltså vart är det? Var den där nere där jag var? Ja, längre bort där. Du vet, över lavan där. With the lava. Rakt ner här. Här. Ja, nej du är inte vid monumentet. Nej, men alltså, du kanske har hittat något nytt skott. Om du tittar här. För någonting är det, för det är så här sandstone i och för sig. Men det kan det ju vara annars också. Jaha, nej, ja. Alltså du har ju... Det såg ju ut som ett sånt nästan. Du har aldrig kört vanilla. Nu kommer det ramla ner sand där liksom. Jo, men det fick jag i huvudet sist. Jag varit lite sur. Ja, jo. Vad fan håller de på med? Jag slänger dem sand. Nu, där går månen så att halva dygnet har gått. Nu, när månen är rakt ovanför den, som den är nu snart om en...
Wow, det har ju gått halva dygnet. Ja. Men... Ja. Nej, de där sandstone-grejen, det är ju... Det är bara vanlig. Ja. Håller du på att minar kobbel, eller? Alltså, jag letar efter grejer, men jag hittar ingenting. Ja, nej, minar längre ner i såna fall, så tror jag chansen ökar att det... Att jag hittar någonting. Saker. Att jag hittar något överhuvudtaget. Ja, jag brukar försöka kursa så här, som trappan gjort här. Kursa ner så ända tills jag hittar en grotta, så nu börjar jag utforska den. Så. Men då, hade du hittat en grotta här, eller? Nej, du har bara minat lite random. Ja. Men här har jag hittat jag ju kol. Där är ju kol. Där är bra. Kol behöver man. Ja, här kol har jag massor utav. Men det är, man kan aldrig ha för mycket kol. Det. Nej, det känns ju som en sån... Här är det en sån jävla shard igen. Eller inte shard utan... Vi ser, vi har redwood saplings. Eller är det här kol? Ja, så är det svart. Alltså jag har 8 kol, precis. Jag har lite kast texture pack här för att man ser knappt vad det står. Står det 2 eller står det 8 liksom? Ja, kör du med texture pack alltså? Mm. Men det var inget att... Hänga ju. För... Nej. Mm, mm. Men det var någonting annat. Jag gillar inte original. Looken. Quartz dust. Mm. Just jag sängar. Det kanske jag ska göra. Jag tillverkar 2 sängar. Får du komma upp och lägga det här. Hur är det? Jag vill ha en hästens. Tyvärr, det blir sultan. Åh. Det är en sån här temp madrass eller vad heter det? Tempur, ja. Ja. För jag har lite ont i ryggen när jag ska sova i de här hårda... Ja, sultan är väl inte tempur? Tempur är ett eget märke, eller? Ja, men det är väl bara själva... Varför kan inte jag... Du får högerklicka på. Jo, men... Har du aldrig lagt det? Nej, vänta då. Det kan vara facklan. Prova. Nej, men det står att det är monster i närheten. Ja, ah. Jag hör ju monster. Ja, men jag kan lägga mig. Vänta, hoppa av. Får jag kolla om jag kan lägga? Ja, där kan jag lägga. Testa att lägga det på andra sidan. Ja, fan ja. Så att du med sidor handen skulle precis klunka lite. Nej. Nej, det kan du men, inte. Men lugnare så typ... Vad är det för monster då? Jag kan gå ut och slå dem. Nej, men jag tänker så här. Nej. Det var monster som jag bara... Ja, där har vi ett monster. Men vad töntigt. Han var ju... Oj! Han var tönt. Nej, men han var ju långt ifrån. Alltså. Ja, men nu ligger jag i den sängen som inte gick och sov i. Sådär, ja. Så, oj, titta. Vad har du byggt ihop där? Ja, jag tänkte om det var monster nere i... I grottan. Grottan, ja. Yes, yes. Men du, vet du vad? Jag ska runda av det här avsnittet så syns vi i nästa avsnitt. Och har ni inte gått in och tittat på Jyrgas kanalen, Jyrgnet 3, så välkomna er att gå in där. Han lägger ut spelvideos på lördagar och vloggar på andra dagar. Är det lite, har du något schema för vloggan eller när du känner för det? Ja, när sommaren är slut så kommer det bli måndag, onsdag, fredag, söndag. Ja, fan. Han har tempo på vloggarna. Mm. Så. Välkommen att gå in och kika på hans kanal om ni inte redan gjort det. Och ja, så. Och ni får ju jättegärna, ni som inte redan prenumererar eller brukar titta på mina videos, ni får ju återkomma till min kanal också. Ja. Men tack för att ni har tittat och på återseende. Tack, jo. Hej. Du får också säga tack, hej, Jyrgas. Tack, hej.